Du är så jävla jobbig. Du är den jobbigaste jag vet. Vet du det? Kakor. Va? Ja. Kommer du med kakor till alltså, mig? Du får inte alla, du får en. Sen ska den hem igen. Gulled. Jag alltså, bakade i natt faktiskt. Gjorde du det? Ja, det gjorde jag. Fan vad du ljuger. Nej, det är sant. Till mig en kom. Ja. Vad fin du är. Tack, vet du vad? Jag har aldrig sminkat mig så här snabbt i hela mitt liv. Du, hon skickade en bild för ungefär en kvart sedan. Då var du jag satt, du satt och grät och var jätteful. Ja, tack. Nu är vi här! Nu är vi här. Stäng dörren, Anto. Ja. Gud alltså. Jag glömde ju filma såklart. Och då filmar du inte det där nu? Filmar du inte det där nu? Jo. Eller? Du tog en bild. Då får du göra om. Vi börjar om. Ah, vilken vilken jävla YouTuber. Va? Vad är viktigast, min video eller hennes video? Tydligen hennes video. Då ska vi göra om det här. Okej, kolla. Men du är så jävla jobbig. Ja, du är lite kakor. Du är en jobbig. Vadå? Få till mig? Ja. Jag bakar i natt. Varsågod. Oj. Jättegod. Vad kallas de? Stenkakor eller? Cementkakor är min favorit. Vad kul att se dig. Ja, detsamma. Jag vill veta vad du körde på gymmet. Jag har inte varit på gymmet på 5 månader. Nej. Så gissa vad jag har köttat idag. Du, röv. Röv! Så mycket röv och ben det bara gick. Det är många som jättekul. Undrar om du har en äkta röv. Jag förstår det. Ja, är den äkta? Den eller? Är jätteäkta. Är den det? Det är helt sjukt. Ja. Ja, den är sjuk alltså. Tycker du? Hur går det för powerkvinnan, Antonia? Powerkvinnan? Vad händer? Jag kunde inte ens säga det. Det är skitmånga som vill säga sådär. Powerkvinnan? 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 Vad händer med powerkvinnan? Ja, ni verkar ju också fått massa skit. Mm. Vad är det folk stör sig på? Alltså, att vi är 5 powerkvinnor, tror jag. Det är folk, jag tror att det är väldigt svårt för människor att läsa power och kvinna i samma. Mm. Och sen tycker de att vi borde ersättas med liksom... andra kvinnor, men alla kvinnor är powerkvinnor på sitt sätt och vi har vårt program. Mm. Vill du ha med någon annan, då får du starta ett annat program. Och jag tror väl att det är det som skaver lite. Jag tycker att kritiken vi har fått är väldigt, väldigt onödig och baserad på avundsjuka kanske. Mm. För det verkar vara lätt att vara lite avundsjuk på dig. Ja, för men du är ju antingen, det är svart eller vitt. Ja. Antingen älskar folk dig eller så hatar de mig. De hatar det de är dig. Helt sjukt. Jag är på... hata sidan. Älsksidan. Ja, exakt. Nej, men det... Men vad är det då som gör dig så jävla irriterande? Det kan väl du berätta? Ja, du, för att du kommer aldrig fucking tid. Ja, exakt. Men vad går gränsen då för vad man vill och kan dela med sig? Jag skulle nog säga... Men exempelvis nu då, om jag och Oliver skulle vara jätteosams. Mm. Då skulle jag inte dela vem med mig. Vem är Oliver? För jag vet inte vem Oliver är. Vad är han för dig? Alltså det har ju ändrats en del sen vi träffades sist så att säga. Ja, rumpan har växt och det är en ny kille hemma liksom. Ja, men är han din dude? Är han din snubbe? Alltså han är min snubbe. För varför frågar så många om det? Varför kan Antonia inte gå ut och säga att för han är... Vi har inte sagt, det är ingen som har frågat chans och vi har inte sagt att vi är tillsammans än. Vi har dejtat ett år och det är jättejobbigt. Frågar chans? Du är en vuxen, du är en powerkvinna! Kvinna! Vem frågar chans, Anto? Det har liksom blivit en grej att jag var såhär, men vet du vad, vi tar det lugnt. Jag vill inte gå in i ett förhållande riktigt. Så här, vi håller ihop så. Sen blev vi exklusiva, vi är inte med någon annan. Nu har det gått ett år och vi är fortfarande liksom inte... Så. Nej. Ihop. Nej. Men och det är det alla undrar. Men fan vad vi... Ja, ni är det. Men det gick ju snabbt, gjorde du inte det? Det gick jättefort. Ja. Det gjorde det. Ja, varför passade du inte på att vara lite singel? Jag vet inte. Om jag säger stackars Jack, vad säger du då? Rätt åt han. Ja, du säger rätt åt honom. Det är ju också en, jag tänkte på Uffe Lundell-låten nämligen. Vadå? Det finns en Ulf Lundell-låt som heter Stackars Jack. Stackars Jack. Ja, det är sant, det är helt sant. Jättesynd faktiskt. Nej, men vi gjorde slut. Ja. Jag visste att vi skulle prata om det här. Ja, men vi måste ju göra det. Nej, men det är ganska fort. Jag förstår det. Vi gjorde slut efter 4 år tillsammans. Mm. Och jag kan nog säga varför det gick så fort i andras ögon. Är väl för att jag bearbetade vårt förhållande och liksom att vi gjorde slut en period långt innan. Vilket gjorde att jag faktiskt stod där en månad efter och kunde träffa Oliver och kände att det här känns inte fel. Jag har ju gått i mitt huvud alltså nästan sista året och vårt förhållande och vi har kämpat och vi var såhär, ska vi vara tillsammans, ska vi inte vara tillsammans? Mm. Och jag har gått ur förhållandet och känt att jag har verkligen gjort allt. Jag tror att det är liksom en tjejgrej också att man i huvudet liksom bara, nej men nu har jag gjort allt jag kan.
Och så har man liksom bearbetat det i hjärnan innan. Det där är ju så sjukt när jag känner. Inte från dagen vi gör slut. Nej, men det är därför ni snubbar där ute. Ni ska aldrig ta dem för givet. För ni vet fan inte vad de går och lurar på. Exakt! Det där är jävligt scary. Ja, det är det. För jag vet att min tjej, hon kan säga vissa saker till mig så här. Tänk på det här, tänk på det här. Och då vet ju jag nu, för jag är ju så gammal. Ja, att fucking tänk! Tänk på det här nu, Martin. Ja. För att helt plötsligt så kommer jag säga, jag sa ju det, nu orkar jag inte längre. Ja, vet du vad, det var exakt så det var. Har du en diagnos? Alltså, jag vet inte. Helt ärligt så vet jag inte. Vill du ha svaret på det? Ja. Det har du. Du tror det. För vet du vad, vi var på en inspelning. Och så försvann, efter inspelningen så försvann jag bara. Och så ringde Camilla Hamid upp mig, vi var ju i samma lag. Så sa hon så här. Vänta, du bara försvann, du sa inte hej då, vad hände något? Och jag bara, nej. Då sa hon så här, vet du vad, min man har ADHD. Hon bara, det kan vara så att du kanske också har det, för att när han har gjort något jätteproduktivt en hel dag, så blir han helt dränerad. Och då vill han bara stänga in sig i ett litet rum. Och det var exakt så jag kände. Så jag kanske har det, jag vet inte. Men jag kan faktiskt vara bra på det ibland och bara faktiskt ta det lugnt. Och ta det lugnt för mig är inte bara att, ja, men du vet, ta ett bad utan umgås med min familj och vänner och var liksom med dem. Jag vet, men då är du ju fortfarande så att säga occupied. Så jag är jätteskadad. Nej! Jag kan inte. Nej, men jag bara menar att det kanske är någonting du borde reda ut. Varför du inte kan riktigt, att du inte kan chilla. Men alltså, du får mig att vilja ringa en psykolog efter det här jävla samtalet. Det är därför jag finns till. Exakt. Jag måste ju ta hand om er jävla YouTubers. Ja. Ni är ju fucking, ni blir freaks. Alltså jag kan säga så här. Varannan, ni ger för mycket av er själva. Varannan YouTuber mår skit, går in i vägen. Går in i väggen. Går på typ antidepp. Alltså, alltså alla mår verkligen bajs. Och varför vill du då vara i den världen, Anton? Det är så jävla mycket pengar. Är det så? Är du rik? Varför gör du så med det? Nej, men det är fantastiskt roligt. Det här är ju det bästa jobbet. Jo, men är du rik? Som min pappa säger. Pengar är inte allt. Familjen först. Och sen sitter han och bara, måste tjäna pengar! Men vad är rik för dig då? Om vi säger så här, hur mycket pengar behöver du ha på kontot för att du ska känna så här, men ja, fan, jag har det bra. Jag tror aldrig man kommer känna sig nöjd. Nej, okej. Okay. Är du rik eller? Känner du dig nöjd? Mm, nej, inte nöjd. Nej, det gör man men ju inte. Men jag är fucking rik. Alltså, jag ser det alltså. Men känner du så här, du är rik för att du har två barn? Jag har två barn. Känner du så här, att du är rik då? Ja, absolut. Ja. Men de gör mig fattig. Jag fattar. Älskar barn. Ja, jag tar hand om alla barn. Vi var på kalas nu i helgen, det var 17 barn. Du tycker om djur också? Ja. Ja, psykopater funkar väldigt bra med barn och djur. Fattar, där har vi det. Tack för idag hörni! Men vad gör dig till en sån jävla bra mamma då? Oj. Alltså oj, som du tror i alla fall. Ja. Jag skulle nog säga att jag tar mig liksom tiden med barnen. Jag försöker förstå mig på barnen och försöker liksom, ja, men komma till deras nivå. På så ja, det är inte svårt kan jag säga. Du kan bara vara dig själv, Anton. Nej, men jag... Exakt, du får inte låtsas. Det sköter sig själv. Är du en powerkvinna i sängen, Anton? Men gud. Ja, det skulle jag säga. På vilket sätt? Nej, men gud, fråga inte ens. Han har aldrig klagat liksom. Bestämmer du liksom? Vi bestämmer båda. Ah, ni gör det. Ja, och det är väldigt, väldigt härligt. Är det schemalagt eller är det... Nej, man får feeling bara. Det är många som undrar vem som är bäst. Är det sant? Jack eller Oliver? Nej, men fy fan vad äckliga ni är alltså. Ja, eller hur? Fan vad äckliga ni är. Jag är noll intresserad av den frågan. Jag är noll. Du har skrivit den med stora bokstäver på en jävla dator. Jag vet ju att du kan ju bara svara ett svar. Ja. Ja, men när du satt här sist så sa du liksom att Jack, grym. Jag visste, Nej, men jag visste att du slutade upp det. Ja. Jo, men det är klart, jag har ju precis kollat. Varför tittar du på mig sådär för? Jag tycker det är en hemskt taskig fråga. Ja, men du behöver inte svara. Det är klart jag ska... Ah, okej. Nej, jo, men alltså, jo, men svara gärna. Jag kan säga så här, jag och Oliver har ett väldigt, väldigt, väldigt bra och sexliv. Ja, jag fattar. En powerkvinna, kvinna. Om det skulle vara en serie för djur. Ja. Ja, vem skulle hon
går bäst med då tillsammans med en annan seriefigur så att säga? Nej men fy fan, vilken svår fråga. Ja, det är svårt. Nu måste jag tänka här. Kan du några seriefigurer? Nej. Vadå, Superwoman då eller? Nej, ja men, ja, ja, men det är ju du indirekt och du är ju Superwoman. Som då skulle hänga ut med vem då? Batman, Stålis, Läderkvinnan, eller vad heter hon? Catwoman. Läderkvinnan, det är en ny seriefigur som jag har. Det är bara jag som har sett henne. Det är min fru. Ja, exakt. Lärdagar kväll, ja, liksom. Då kommer läderkvinnan. Men när var du senast riktigt exalterad över att träffa en känd person? Alltså det måste nog varit Camilla Läckberg när jag skulle på hennes öppning. Eller hennes release för den här filmen då. Ja, just det, just det, just det. Jag älskar hennes böcker. Ja, men du har ju varit hemma hos henne. Ja, det har jag. Jag har varit hemma hos henne. Hur fan jättefint. Var det? Det var jättefint. Var det ett slott? Ja. Mansion. Villa Lumos liksom. Villa Lumos. Ja. Ska du bo sen då? Vad sa du? Ska du bo... Pratar jag så otydligt? Nej. Nej. En gång till. Ska du bo så en dag? Ja, kanske. Mm. Alltså platsen är ju helt otrolig. Mm. Vi har lite olika inrednings... vad heter det? Smak. Stil, smak. Men, det är väldigt... men när jag kom in så kände jag så att det här är Camilla. Ja, just det. Otroligt. Crazy. Fult, snyggt. Men Camilla. Exakt. Nej, inte alls. Det där huset är helt sjukt. Sjukt, men ni har inte samma smak. Fan, det är riktigt taskigt. Hur ska vi, hur tror du Camilla kommer känna när hon ser det här? Nej, men jag har inte sagt att det är ful. Nej, du... Nej, det är jättefint. Ja. Jättefint. Ja. Det är väldigt, väldigt mörkt och det är så designigt. Det är så Camilla. Alltså, för fan vad du är elak. Jag tycker det är väldigt mörkt när man kommer in. Har du sett mitt kök? Jag är också jättemörkt. Jag har det. Jag trodde du skulle ge mig en lavett. Jag trodde du skulle ge mig en lavett. När du tittade själv i spegeln. Mm. Bortsett från ansiktet. Vad tittar du mest på? Skärten. Skärten? Skärten. Nej men jag är bekväm med min kropp, det är jag. Ja. Mm. Det känns bra. Och det tar lång tid tills man kommer dit faktiskt. Mm. Och när man väl är där så känns det bra. Mm. Man mår bra. Man ska må bra över sin kropp. Man ska må bra över sig själv. Och när man accepterat det, då känns det bra. Vad tittar du på när du står i spegeln? Menar du helspegeln? Menar du helspegeln eller lilla spegeln? Helspegeln. Nej men alltså, jag vet du vad? Jag tycker inte om att titta på mig själv i spegeln. Nej. Jag undviker helst det. Va? För att jag är en felsökningsperson. Okay. Så jag felsöker. Fattar. Så då missar jag alla godbitar, för du ser att det finns mycket gott här. Men det skulle inte känna. Det är så många som tycker att du är snygg. Ja, vad gullig. Nej, men liksom Martin Björk, liksom dunderfarsan. Oj, dunderfarsan. Ja. Nu ska jag säga. Ja. Dunderfarsa eller snygg, vilket av båda det? Två. Båda två. Ja. Ja, jag fattar. Är det så? Vet ju du. Lägg av! Bring it on! När du är själv. Mm. Alltså, helt själv. Vad gör du allra helst då? Oj, onanera. Nej, ska jag bara. Fast det gjorde du ju inte. Du, jag är inte själv så ofta faktiskt. Nej, det är det jag menar. Så när fan hinner du onanera? Ja, exakt. ja. Nej, vi ska inte prata om det. Jag är noll intresserad. Jag är tydligen intresserad av det. Exakt. Nej, men det är inte ofta jag är själv. Nej. Kan du fullfölja den här meningen? Mm. Oliver ger mig de bästa maträtterna. Det är klart han gör. Ja. Fast du ville svara orgasmen. Oliver. Fan vad busigt. Du får snyta du. Jag vet inte vad du gör nu. Du petar i näsan. Men vad fan håller du på med? Det är så ofräckt. Det är liksom lite här bara. Jo. Vad kan du säga under sex men också på en familjemiddag? Det här var gott! Hur säger du nu då? En gång för alla. Ananas eller ananas. Jag säger fucking pineapple! Pineapple! Jag visste att du... Och sen var det något sånt där New York eller vad fan det var. Ja, men jag har faktiskt en pinfärsk för dig. Okej. Okay. Hur uttalar du Australiens huvudstad? Säger du Sydney eller Sydney? Det är inte ens deras huvudstad. Och den huvudstaden? Melbourne. Eller är det Melbourne? Det kanske är Sydney. Melbourne. Sitt inte Nya här. Zeeland. Nej, det är ett land. Det är Melbourne. Nej. Är det? Nej. Vad är det för något? Det är Canberra. What? Mm.
Fan vad du ljuger. Du är, googla då. Och så kan berra. Aldrig hört till mitt liv. Nej. Ha? Din mobil. Du håller det så nära. Jag vet. Vad är grejen? Min makeupartist också det här om dagen. Vad håller du på med? Jag, vet du vad? Det har varit ett litet problem sedan jag gick i skolan. Är du så här rädd att någon ska se? Exakt. Nej. Jag ser bra på nära håll. Ja. Jag kan liksom, jag ser verkligen. Och jag läste böcker väldigt nära också. Jag läser böckerna här. Ja. Och jag vet inte varför. Nej. Är det så nära när du porrsurfar också? Oj, det luktar gott. Antonia. Ja. Titta där nu. Puss och tack. Puss och tack.